Stockholms östra. Up. Yeah, boy. Stanna här. Nej, det räcker. Ni åker från, ni åker tillbaka till Ängby. Ja, det är samma sida. Måste vi bättre. Lite till längst bak. Det står ju Ängbyplan. Ja. Ja. Om vi har tur så kanske killen glömmer bort att vi inte ska stanna här. Ändå stannar han i Ängbyplan. Han sa att det var tekniskt fel så kanske tåg kör av sig själv och kör förbi stationen. Så här moderniteter. Flyger i luften. Åh jävlar vad jag flyger. Här är tåget. Fy fan vad jag flyger. Typiskt automatisk tågkontroll. Ja, jag vet. Jag vet. Ja, tyst. Vi ska få en till en film här. Den där filmen. Ja, på spåret. Stannar ett gult hus. Ja, det var ett gult hus. Ja, nu filmar jag så nu är inte med i leken. Hej Gubin! Kör Robin! För fan det är bra! Var ska du? Åh fan, vi ska också dit! Ja! Fan! Vi är med oss öl och cider och... Fan! Ja, eller? Okej, yes! Okej!
Oj, det går ju sakta. Det går långsamt. Fan. Typ 10 km. 5 km timme. Come on. Come on. Nu kanske jag vet varför jag inte ska stanna där. För den är tvungen att köra så här Södertär för att... Och då hoppar han över där för att hinna i katt sin tid. Okej. Tror jag. Vi är snart fram. Det är lite strul. Nästa, Ängbyplan. Va? Kom ut då. Ja. Du hinner. Hallå, det går ändå så långsamt så du hinner. Ja. Tja. Ja. Hej. Och så drar man in nödbromsen värsta. Har vi sönder den? Har vi sönder den där? Vad var det? Vad var det? Hej då. Hej då, Ängbyplan. Nu åker vi vidare utan det. Gick den tåget då? Ja. Får vi vänta 10 minuter till i Islands tåg. 2000. Nästa, Islands torget. Ja. Islands torget. Det är en torg på Island. Där är vi på Island. Det ska bygga spår på Island. Det är en bra tårfilm här. Dina barnen här! Nej, nu blev du i vägen. Runt och tänker, ska jag bli full idag?
10 till tisdag morgon på grund av underhållsarbete.